Du skulle ju inte ha sån mevel. Du pratade om att du skulle ha en annan sort. Ja, men I must practice my pappa. Jösses, han ja, men det låter, det blir ju pratet med prat. Varför hon började leka igen var för att det pep i filmen. Det var så väldigt hjält i filmen. Hon gjorde aldrig det gulliga. Nu har jag en liggande, ska det vara bättre att den är stående? Nej. Det är mycket bättre att så här på film. Kan zooma in. Kom här, bollen då. Det är munnen så konstigt. Hoppas hon inte slickar kameran.